Vad det förar? Jag kollar på Fast and Furious. Ah! Jag kollar på Fast and Furious. Ah! Fan, man kan inte göra något där. Okej, okej, Rasmus. Är det så du vill ha det här? Ja, okej. Nice donuts ni gör tillsammans. Nej, det var, det var inte klar. Nej, det var ju klar donut. Nej, Rasmus. Fan, vad snabba de här var, eller starka är vad jag trodde. De är elbilar så sant. Ja, de är ganska snabba. Så här, ja. Snabba. Martin, nej! Du skulle fortsätta springa. Han kunde inte göra något. Han borde skaffa den här coilen. Och vi skaffar den med rocket på. Ja, exakt. Inte den jävla riktiga. Ah! Ska borde skaffa Batmobilen. Ja, den är säkert jättefin. Och så när jag tar den ute så blir det ett litet fält eller vad händer? Oh fuck! Oh, oh fuck! Lasse, vad var det där? Oj då. Nej, nej. Nej! Svettig. Svettig. Alla bara att. Vi var ni var ju på mig. Jag måste ha dig en jävel. Försöka med henne. Push up. Du är en vit jävel. Ra, sist. Kan man Helle belle! Helle, hillbilly! Alla baratha! Ta-dam! Putta mig då. Ah. Ah. Alltså fan vad det var snabb alltså. Så fucking bullshit! You stuck. Jag har gasat så fucking snabbt när man var dum. Ja, man bara tjong. Ah! Ja, där är det, där är det! Martin! Nej, backa Martin! Var? Du måste svänga andra hållet. Ska backa? Nej! Yes! Nej, du gjorde ju ingenting. Men ni var på alla på mig. Du är. Teama först. Men... Ah, nej! We see we. Den här elbilen är så jävla snabb. Easy win. Så man ska vinna först där, sen ska man teama. Och sen så, easy!